inte går man åt det. Kaninlandet och de där gröna små pälsebollarna. Vet ni vilka jag pratar om? De där som man kan klappa med öronen. De gröna, vad heter de? Kaninerna! Ja, ja, men nu när ni ändå är här så kan jag ju lika gärna delge er mitt ondskefulla uppsåt. Ja, alltså jag ska förklara min diaboliska plan för er. Titta här. Nej, vänta, titta här, titta här. Vänta bara. Titta här. Se här! Ser ni? Ser ni vad det är för någonting? En trollstav. Ja, och inte vilken trollstav som helst. Nej, det här är Kannes trollstav. Som jag hade stulit. Ja. Alltså ni förstår att utan den här så blir det inga mer magiska fullträffar här. Nej, äntligen. Äntligen så kommer Kaninlandet bli stilla, tyst och tråkigt. Jag vill inte ha tråkigt. Vill ni ha lite tråkigt med mig? Vad ska vi inte ha tråkigt allihopa? Nej men, försök att stoppa mig då. Tror ni att det är någon som kan stoppa mig? Jag tror... Hög hatt, frack och lustigt sätt att uttrycka sig på, säger du. Ja, du är helt säker på att du inte bara såg dig själv i spegeln. Nej, men vi förstår givetvis problematiken med att din trollstad är stulen. Hur ska nu kaninarna någonsin bli livligt glatt och skojigt igen? Ja, hur menar du nu? Ja, men det är ju som Kalle här säger, att... Hallå? Kanne. Jaha, ja. Kanne kanin. Det är som du säger, att utan trollstaven så blir det inga fler magiska fullträffar, vanbrytande illusioner eller häpnadsväckande trick. Tjena. Nej, så det är lika bra att slänga in handduken med en gång, skulle jag säga. Men du, det låter väl ändå lite som en nödsituation. En nödsituation? Jaha, okej. Då ser jag ingen annan lösning än att vi kallar in det tunga artilleriet. Jajamän. Vi behöver nu någon som är stark, snabb och har ett luktsinne utöver det vanliga. Menar du att vi ringer kanina? Yeah.
fortfarande kvar här? Jo, men du, det var ju något om någon stulen trollstav. Åh, oh, trollstaven, ja. Kanina, Kanina, vi behöver din hjälp nu. Men jag kommer tillbaka, var så säkra. Våra